Så skulle vi da fange kongekrabbe. For Lotte var en lang tur til Dalsland, og fra Dalsland til Oslo, og opp til Bugøynes. Og Bugøynes, ja, det er jo en del av Barentshavet, faktisk. Kalt vatten, men badegreier får de si senere. Men her kommer de, Lotte og vattnet. Og de venter jo på meg for at jeg skal bringe dem til denne lille idyllen, Bugøynes. Og målet er jo å fange den her jævla stora krabben som vi skal äta på. Her kommer Trond med fiskmat. Der har du. Och Lotta. Ja, hon är i form, vet du. Det är båten vi ska ut med. Turistfiske. Ja. Och. Och en typisk turist. Min syster. Turist. Vanja. Det blåser inte så mycket då. Men det guppar i alla fall. Igår hade vi inte kunnat gå ut. Så det är bra. Är den Tina? Den är bra. Trond igång. Hon vevar upp Tina. Den ligger på 125 meters djup. Så det tar sin tid. Men då. Nu tar Lotta över. Halv meter i draget. Det betyder 250 dragningar. Här kommer de. Krabborna. Lotta kastar sig. Så måste vi sortera. Stora och små. De som är under 13,5 cm över huvudet ska ut i baka i havet. Alla honor ska tillbaka i havet. Och så måste vi ta dem här två ben. Så de inte bryter benen. Låt en gång och släpp där. Så krabbar också igen. Om vi har dragit in i hamnen nu. Och efter en halvtimme slakt och vänting blev vi serverade den måltiden på Bugøynes bistro. Helt topp! Här är det så fint och trevligt att detta lilla ställe kan ha en så fin ställe. Det kommer mer filmer om Bugøynes. Från stugtur och andra turer vi har gjort. Nu är det slut!